Hej YouTube! Vi börjar inte mitchen. Och vi bara hugger massa material i början. Det var lite coolt. Fast kommentera om ni vill. Skriv om ni vill att vi ska köra en hel video. Jag ska bara hugga färdigt de här väggarna, sen så jag vill hitta blodlåren och blöta. Jag ska göra lite dörrar här och där. Åh, snälla! Jag craftar den här Epic Assault Rifle som är som tjockan så. Ja. Och en headshot. Slavet typ 300. Var lite. Jag ropar ett vapen här. Now we need to hit the blue glow. Blue glow? Jag har två. Tre menar jag. Tre? Ja, men då kan vi köra direkt. Man behöver tre för att fixa. Jag har gjort ganska många dörrar här för såhär. Oj, akut. Serious? Så ja, nu har jag gjort en väg. Hej, jag får ovanför. Vill du ha det? Låt. Låt. Det blir bara här. Jaha, men man måste ju sätta igång också. Jag kan ta slut på det. Så, nu har jag suttit igång här. Och här var det många som sett. Wow, okej, okay, det blir mycket svårare att bara andas om. Det är väldigt mycket svårare att andas. Kom och hjälp mig, det var drag på mig. Kom ut den här sidan, det är ganska många. Åh, det är en här. Det är en boss. Det är en boss. Det är en boss. Är det en boss? Ja, den. Det Du har det säkert en massa slänger till. Ja, men kom så då och gå på döda mannen. Som så här. Jag slicear igenom typ 20 stycken raden. Tack. Det var tack. Det är bara
Okej, så långt kommer inte jag. Jag har en lång kommit till så var en stund kvar. Kan du köra den här utgärden? Nu har vi slått. Några sekunder. Stage to success. This is it, the final stage. Prepare for the last defense. Oj, det var så virvelvinden där. Nej, det var. Jag har varit inne till en sån en gång. You don't have any blue glow to deposit. Jag förstod det. Har du någon blue glow? Ja, jag har bara en, man behöver tre. Jag tar fällan bara för att lägga ut liksom. It just got lethal. Paint it long. Die. Det är en present här till dig som du inte öppnat. Ja. Sen bara får jag två blue glows av den. Går det? Jag fick en, nej. Jag tror inte det. Jag fick en blå spikfälla. Nice. Jag fick en epic som. Jag har en epic som. Jag fick också en epic som där spikmatta. Jag fick ett vapen med fullt liv som är bra. Vad säger du? Alltså bra. Vill du få den? Ja, okej. Är du nöjd? Okej, vilken färg? Jag ska kolla om jag har en sån. Jag har inte den i Indien på den. Jo, jag har en sån grå. Liksom. Och jag har ingen shotgun. Det måste jag krafta. Har du inte? Nej. Och jag kan bara krafta pump och den där som kostar jättemycket, en sån här epic. Jag ska krafta pump. Billigt och nice. Blue glow. Bra, så nu behöver jag... Ja, jag ser den. En till. Det ska vara. Gör en grej. Jag ser den till. Och jag tappar jättemycket liv där. Nice. Jag är med. Kom igen sista, så. Men nu måste vi klara det här. För efter den här så kommer jag till en ny värld. Men titta, jag glittrar upp i luften, titta. Titta, matte. Nej, matte, okej. Lämna inte mig! Ja, men det var där jag byggde upp blue glowen var på den där. Aha, var det där? Men var det är ju värsta glitchen. Ja. Oh. Jag ska bara hugga lite tegel och sen... Jag ska bara igång. Balansera på den här stället. Ja, jag råkar hoppa... Jag tänkte hoppa ut och sen exakt innan... marken tänkte jag köra den här, men exakt när jag hoppar ut så körde jag den här när man hoppar uppåt så jag skadade så väldigt mycket. Ja, kommer du nu? Så det där får räcka. Oj, det är en boss som bara svävar omkring det. Vart? Men han svarade bort. Ska jag lägga upp min legendary fälla?
Det ska du göra på din egna bas. Jag lägger ut en spikfalla. Ni har en FPS. Jag har bra. Gör så att vi kan lägga ut det. Gör så en mark. Fast lägg inte ut dem, för vi vet inte vart alla kommer ifrån. Exakt, så du slösar sig. Tänk om ingen zombie kommer hit. Ja, där kommer de ifrån. Ja, det kanske det här är ganska bra att slösa. Så 4 minuter så vi klarar den. I vanliga fall brukar det vara 8 minuter i Atlas. Ja. Ja, det är klart, det är inte. Och så är det dock lite svårare. Ja. Lite. Oj, jag tror att de här skyddfällena är hyfsat bra jobb i kaoset. Fixa. Jag dödade typ 20 stycken av det. Jag tror att du ska säga att det är fixat. Ja, de har kommit in i atlasen. Den här hammaren, när man slår... De har kommit in i atlasen. Jag repeterar. De har kommit in i atlasen. Det är en raket. Ta den. Fixar du det där eller behöver du hjälp? Vad är det? Alltså, det är hyfsat många här också när jag kommer. Jag kan inte vara där så länge. Alla mina grejer lagar sönder. Det är hyfsat bra. Ner. Nej, är bossen i grejen? Oj, jag tänkte det är såhär, det är som en sån här. Du måste take the best vapen du har. Åh, oh, där! Jag gick på mig. Nej! Vad får den? Nej, de får den. De fick det! Det var några stunder kvar! Jag hatar det här spelet. Raderar du då? Köpt den. Köpt den på en skön jävla spel. Oj, vad är det för? Level 2 loot, det bästa. Jag har aldrig fått den
level 2 loot. Det var 2 sekunder kvar. Vi kör dem. Det var 20. Det var 20. Fast när vi dog så var det typ 10. Det var 20. Everyone. Det var 10 när vi dog. Kolla på bilden. Jag lägger ut den.